Hejsan, välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med 3 nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Som stöd till nyheterna har ni en bild till varje nyhet som ökar förståelsen för vad nyheten handlar om. Dessutom har ni en ordlista med alla svåra ord som är förklarade på lätt svenska. Och slutligen har ni 2 frågor till varje nyhet. Glöm inte att ni hittar svaren på frågorna under filmen. Sätt också på undertexter på svenska eller ett hemspråk om det behövs. Dagens första nyhet handlar om Nobelpris i Stockholm. Och vi har vår ordlista och där har vi ett konstverk. Det är något som är skapat av en konstnär. Till exempel en tavla, en skulptur eller en ljusinstallation som ni ser här på bilden. På bilden ser ni, jag tror det är Stockholms eller riksdagshuset. Och ni kan se att det är en fin ljusinstallation på hela väggen. Inspirerad, det betyder att man är påverkad av något på ett sätt som leder till att man vill skapa eller göra något. Jag vill med mina nyheter inspirera er att lära er mer svenska till exempel. En prisutdelning, det är en ceremoni där priser delas ut till vinnare. Och Stadshuset, ja, det är en viktig byggnad i Stockholm, ni ser den på bilden, där Nobelmiddagen hålls. Fredspriset, det är ett av Nobelpriserna som ges till personer eller organisationer som arbetat för fred. Här kommer nyheten. Den 10 december delades Nobelpriserna ut och Stockholm fylldes med ljus för att fira. Konstnären har skapat ljuskonst på flera platser, eller olika konstnärer har skapat ljuskonst på flera platser i staden som kommer att lysa fram till den 15 december. Dessa konstverk är inspirerade av idéer som har förändrat världen. Prisutdelningen skedde på Nobeldagen då vinnarna fick sina priser från kungen i Konserthuset i Stockholm. Efteråt hölls en stor fest i Stadshuset. Fredspriset, som är en del av olika Nobelpriser, delades dock ut i Oslo, som ju är Norges huvudstad. Fredspriset det här året, 2024, tilldelades den japanska organisationen Nihon Hidankyo, ursäkta uttalet för alla er japaner. Den här gruppen, den här organisationen kämpar för en kärnvapenfri värld. Alltså en värld där det inte finns några kärnvapen. Det låter som en jättebra sak att kämpa för och få tummen upp av mig. Vi tittar på frågorna. Fråga 1. Var delades fredspriset ut? Var delades Nobels fredspris ut? Och nummer 2. Vad är de här ljuskonstverken inspirerade
av. Gå tillbaka, lyssna på nyheten en gång till om du behöver för att hitta svaren. Rätt svar står under filmen i filmbeskrivningen. Innan vi går vidare till vår andra nyhet har jag en glad nyhet. Och det är att min studieplanerare äntligen är klar. Nästan i alla fall. För jag håller faktiskt på att jobba med en extra del. Som är en massa läsförståelseövningar. Och jag hoppas att jag är klar med den delen innan det här året är slut. Och jag tänker att alla ni som köper min studieplanerare nu får denna delen extra när den är klar. Om ni registrerar er mailadress. Jag kommer höja priset när jag är klar med min läsförståelsedel också. Till jag tänker 179 eller 189 kronor. Så nu får ni min studieplanerare. Den har grammatikregler, grammatikövningar, massa studieteknik, tips, 21 skrivuppgifter som ni kan träna på hemma, massa språkutmaningar, textmallar, exempeltexter på insändare, argumenterande, formella brev, beskrivande texter, CV, personliga brev och många fler. Plus en massa andra viktiga resurser för din språkutveckling. Klicka på länken på kortet så kommer du till min webbshop och där kan du köpa och ladda ner min pdf som du kan skriva direkt i datorn eller skriva ut på skrivare och skriva med penna. Okej, vi går vidare till vår andra nyhet. Det är nytt körkort och vi har ordlistan giltig. Det betyder något som fortfarande är användbart eller godkänt. Man måste ha ett giltigt körkort. Man kan inte ha ett gammalt körkort, eller hur? Det måste gälla. Förfalska betyder att man gör något som ser ut som originalet, men det är falskt. Alltså det är inte riktigt. Om man själv vill göra ett körkort, då förfalskar man körkortet. Genomskinligt betyder när man kan se igenom någonting, som glas är genomskinligt, det kan vara plast som är genomskinligt. Design är hur något ser ut eller hur något är gjort. Designen. Och AI, artificiell intelligens, det är smarta datorer som kan tänka och göra saker precis som vi människor kan. Här kommer nyheten. Det svenska körkortet ska förändras för första gången på 8 år. Från januari 2025 kommer det nya körkortet att börja användas. Designen på det nya körkortet är lik den gamla, men med några skillnader. En tydlig förändring är att den genomskinliga delen nu visar en bild som växlar, alltså byter från eller mellan ansiktet, ditt ansikte och ditt personnummer. Dessutom är det nya körkortet säkrare och det är svårare att förfalska. Om du redan har ett giltigt körkort behöver du inte byta förrän det gamla körkortets giltighetstid går ut. Transportstyrelsen har visat en bild på det nya körkortet som ett exempel, som ni ser här uppe. Till skillnad från tidigare år är bilden på körkortet här
Den är inte på en riktig person. Istället har bilden skapats med hjälp av AI, artificiell intelligens. Så, och där ser ni också ett exempel på hur det kommer att se ut, körkortet. Vi går vidare och tittar på frågorna. Vad är en stor förändring i det nya körkortet? Och måste alla byta till det nya körkortet nu direkt? Okej, vi går vidare till dagens sista nyhet som handlar om nya regler för syrier. Och här uppe har vi en ordlista. En islamist är en grupp eller en person som vill att religionen islam ska styra både politiken och samhället. Terrorist är någon som använder våld för att skapa rädsla och få politisk makt. Utvisning, det är när en person måste lämna ett land. Och asyl, det är att man söker asyl, då söker man skydd och tillstånd att stanna i ett land för personer som har flytt från fara i sitt hemland. Tills vidare, det betyder för tillfället utan att veta hur länge. Här kommer den sista nyheten. Många människor i Sverige har flytt från Syrien på grund av landets ledare Bashar al-Assad. Nu har al-Assad förlorat makten och flytt till Ryssland. I Syrien har grupper av beväpnade män tagit kontrollen. Dessa grupper är islamister och Förenta Nationerna säger att den största gruppen är terrorister. Framtiden för Syrien är osäker. Ingen vet vem som kommer att leda landet eller vad som kommer att hända. Flera länder, inklusive Sverige, har nu pausat tillstånd för personer från Syrien. Tillstånd, jag tänker då att det måste vara uppehållstillstånd. Det betyder att det är oklart, det är inte tydligt, man vet inte om syrier behöver asyl nu för att stanna. Samtidigt får de syrier som redan fått beslut om utvisning tillfälligt stanna kvar i Sverige. Reglerna gäller tills vidare, alltså just nu gäller reglerna, och Migrationsverket följer utvecklingen i Syrien noga, säger myndighetens chef Carl Bexelius. Sverigedemokraterna tycker att alla tillstånd för syrier i Sverige ska tas bort, även om islamistiska grupper tar över i Syrien. Det var dagens sista nyhet och vi kommer till frågorna. Nummer 5. Vad har hänt med ledaren i Syrien som heter Bashar al-Assad? Och nummer 6. Vad vill Sverigedemokraterna göra med Syriens tillstånd? Syriers, det är personer från Syrien, tillstånd i Sverige. Rätt svar hittar ni under filmen. Tack för att ni lyssnade. Vi ses i nästa sändning.